Så jag kommer ihåg att jag träffade en kille, jag tror han var ryss. Och han talade väldigt bra engelska. Men han pratade väldigt märklig engelska, väldigt konstig engelska. Alltså, det lät som att han var nyhetsuppläsare på BBC. Alltså, han pratade väldigt formellt, väldigt liksom skriftligt. Men flytande, väldigt bra. Men som sagt, det lät konstigt. Och han hade aldrig varit i ett engelskspråkigt land. Han hade inga vänner som han pratade engelska med, utan han hade bara lärt sig på universitetet och studerat liksom. Och det lät väldigt konstigt. Jag tror det är någonting som ofta händer när man studerar ett språk, att man har svårt att låta naturlig när man pratar. Alltså, det är lätt att man pratar lite som en bok. Och det är ett vanligt problem, och jag ser det med mina elever också. Vissa människor pratar lite som en robot, lite som en bok, väldigt mycket skriftspråk, väldigt formellt. Och de personerna har också ofta svårt att förstå när andra pratar. Och så har vi andra personer som talar väldigt naturligt. Jag har till exempel en person som jag coachar privat nu. Och han har lärt sig svenska i mindre än ett år. Men han talar väldigt bra, väldigt naturligt. Och förstår också mig väldigt, väldigt bra. Så varför är det en sån skillnad mellan olika personer? Vad gör man för att tala naturligt? Och jag tror det finns 2 stycken huvudanledningar till det här. Och jag ska gå igenom de här 2 anledningarna. Jag ska berätta varför det händer och vad man kan göra åt det. Så att du kan tala naturligt på svenska. Och folk brukar säga att jag har naturligt uttal på andra språk. Och jag tror det beror på att jag följer de här metoderna eller inställningarna, mindsets, vad man ska säga. Och jag tänkte jag ska demonstrera lite mina andra språk lite senare. Men först så tänkte jag berätta om anledning nummer 1. Varför det är svårt att låta naturlig och att man ofta låter lite som en bok, och vad man kan göra åt det. Så, nummer 1, första anledningen, det är att man ofta lägger väldigt mycket fokus på att läsa, och så glömmer man att lyssna mycket. Och jag tror att det här är lite skolans fel. För i skolan så lägger man mycket fokus på att läsa, och man har massa tester och man fokuserar på grammatik. Men det är väldigt lite fokus på att lyssna. Och det tycker jag är väldigt konstigt, för det mest naturliga sättet att lära sig ett språk, och det som är bäst för hjärnan, det är ju att börja med att lyssna. Och när vi är barn och lär oss vårt modersmål, då lyssnar vi i flera år
innan vi börjar skriva. Vi börjar skriva när vi redan kan språket helt flytande. Så varför gör vi inte det som vuxna? Och när jag lär mig ett nytt språk, då börjar jag alltid med att lyssna och verkligen försöka lära mig språkets ljud. För om du börjar med att läsa så ser du de här bokstäverna, och de här bokstäverna har redan ljud kopplade till sig i din hjärna. Alltså om du ser ordet förstår på svenska och du är från Spanien, då läser du forstar. För att du har redan ljud kopplade till de här bokstäverna i ditt huvud. Så du kommer liksom lära dig helt fel om du börjar med att läsa. Så man måste börja med att lyssna och lära sig alla ljud. Och sen också fortsätta att lyssna mycket. För i svenska till exempel har vi väldigt mycket som handlar om intonation. Och du kan inte se intonationen när du läser. Du måste bara liksom ha hört det här ordet många gånger för att veta hur det uttalas. Så vi måste helt enkelt lyssna mycket på språket vi lär oss. Både för att lära oss ljuden, alltså ljuden i orden, alltså att jag vet att man säger förstår och inte forstar. Okej? Förstår. Jag förstår. Nu förstår jag. Istället för nu förstår jag. Eller någonting sånt. Så vi måste helt enkelt lyssna mycket. Och prata med människor. Lyssna på poddar. Till exempel Simple Swedish Podcast. Och titta på filmer och serier. Jag tror det är också därför som svenskar ofta uttalar engelska ganska bra. För att vi hör engelska hela tiden på tv och på internet och så. Så det handlar mycket om att lyssna. Och då lär du dig både att förstå och att uttala bra. Så det är den första stora anledningen till att man kanske pratar som en bok istället för naturligt. Så lyssna mycket. Okej. Anledning nummer 2 är att det känns helt enkelt konstigt att uttala de här nya ljuden och kanske speciellt intonationen. Och det är normalt att det känns konstigt. Och varför känns det konstigt? Jo, för språk är väldigt starkt kopplat till identitet. Alltså, tänk om jag skulle börja prata skånska. Alltså som de pratar nere i Skåne. Om jag skulle prata så här, det skulle kännas jättekonstigt. Och jag älskar skånska. Jag tycker det låter trevligt. Men det känns jättekonstigt om jag skulle prata så här. Or if I would speak British English, it would just feel weird, right? It would feel weird. Or I don't know if I speak very good British English, but anyway, it would just feel weird, right? So I don't do it. Och det är lite så. Alltså, ofta så bara uttalar man ett språk lite mer på sitt eget sätt. För att det känns mer bekvämt. Alltså,
jag kan inte prata som de pratar, för jag är inte en del av dem. Och det är helt okej. Det är helt okej att inte låta som en svensk. Alltså, när jag pratar engelska, jag låter inte som en amerikan, jag låter inte som en britt, jag låter inte som en australienare. Jag har liksom min egen lilla accent så. Och det är helt okej. Alltså man kan fortfarande prata bra och prata korrekt och prata ganska naturligt och ändå ha sitt eget uttal så. Men om du vill låta mer svensk, då behöver du känna mer tillhörighet. Du måste kanske försöka hitta sätt som du kan liksom verkligen älska det här språket, vilja bli en del av det och göra det till en del av dig. Alltså att det blir personligt. Okej? Och inte känna att jag kan inte vara en del av dem. Nej, alltså jag kan säga vi svenskar, vi välkomnar dig som en del av oss. Så du kan komma och bli en del av oss och prata som vi. Och om du kan känna att du vill bli en del av det här språket, så kommer du liksom automatiskt att bli mer bekväm med de här konstiga ljuden och det här konstiga uttalet och intonationen. Och du kan liksom prova att bara säga de här sakerna som du hör folk säga. Alltså till exempel, men det var så här och det här, och kanske säga lite sån här fillers, utfyllnadsord. Men bla bla bla, typ så kanske. Använda lite slang. Men prova att säga saker mer som en svensk. Det handlar mycket om psykologi det här faktiskt. Så att man öppnar sig själv för det här språket, den här kulturen. Man hittar det som jag personligen gillar, det som jag kan identifiera mig med, och jag välkomnar det som en ny del av mig. Det betyder inte att du blir en annan person, utan du bara bygger en ny del av dig själv. Det är lite häftigt tycker jag. Så ja, uttala på det här sättet även om det känns lite konstigt i början. Så, och jag personligen, jag tror att jag alltid har gillat det här med att upptäcka en ny kultur och komma in lite i en ny kultur och ett nytt språk. Så jag tänkte jag skulle prata några språk här. So, for example, in English, I don't really know what kind of accent I have. I think my accent is a bit mixed from everything. So I started learning English in Sweden, obviously, and then I moved to Australia for 1 year, so maybe you got mixed up with Australian, but also there's a lot of American probably, because in Sweden we have a lot of American influence on the TV and movies and series and everything. And it's like the standard way to pronounce things in English in Sweden is the American way, although in school we learn British English. So yeah, but I've spoken a lot of English in my life, and I don't know exactly what accent I have. I think it's probably a little bit mixed. Y en español, pues yo cuando estuve viviendo en Barcelona, yo pasé muchísimo tiempo con argentinos, y seguro que me sale un poco la Argentina a veces cuando hablo español, sobre todo cuando hablo con argentinos. Pero creo que aquí hasta ahora llevo casi 5 años en Valencia, y supongo que está un poco mezclado con otros tipos de español. Pero, no sé,
yo he escuchado muchísimo en español podcasts, series y pelis y he hablado muchísimo con la gente, entonces creo que como me viene bastante natural y no hablar como un libro. Et puis, on a le français. Et le français, c'était la première langue que j'ai appris par moi-même. Et en fait, j'ai commencé à apprendre le français en Australie. Et ça, c'était un moment très intéressant dans ma vie parce que j'ai découvert mon intérêt pour les langues. Et c'était très, très fascinant pour moi. J'étais absorbé, j'étais obsessionné par apprendre les langues et par apprendre le français. Et je pense que pour ça, mon prononciation, c'est très bon parce que j'étais comme immersé dans la langue et dans la culture et, les, et, et- mais les gestes, je fais aussi les gestes. Les gestes. Les Français, ils ont beaucoup de choses comme ça. Et je sais pas, c'était très, très fascinant pour moi. Commencer à apprendre les langues. Les langues. И потом русский язык. Я изучаю русский уже, я не знаю, 6 лет. И я могу сказать, что я обожаю изучать русский. Люди мне говорят, почему ты изучаешь русский язык? И я не знаю. Не знаю, почему, но просто очень-очень интересно для меня. И я очень много слышал подкасты на русском. И я думаю, что я говорю хорошо в произношении моё хороший, потому что я очень много слышал. И мне просто нравится. Мне просто нравится. И мне интересна культура, мне интересно язык и так далее. Falo português e falo português. E agora eu я думаю на русском. Я не могу говорить по-португальски. Окей. Eu vou enfocar-me em falar português. Det jävlar vad svårt det var att byta till portugisiska från ryska. Okej. Vou tentar falar português e não pensar em russo. Ok, bon. C'est bon. Ça, c'est le français. Ok. C'est une mélange des langues dans mon cerveau maintenant. Usch. Okej, vi skiter i portugisiskan. Och så ville jag ville prata också om Darija. هيت أنا كنقرأ الدريجة. دريجة هو لغة
في المغرب. اللغة في المغرب العربي العربي مغربي. و أنا كنقرأ دريجة واحد عام، وكي عجبني بزاف دريجة، كي عجبني نهدر بدريجة، حيت كي عجبني نطق الأسود. Okej, عجبني نطق الأسود. Okej, den sista meningen lärde jag mig faktiskt innan jag skulle spela in det här. Okej, jag tror det var tillräckligt med demonstration av språk. Och jag ville bara prata lite olika språk för att visa att man kan lära sig ett bra uttal, ett naturligt uttal genom att lyssna mycket, genom att hitta det man älskar med språket och säga de här ljuden trots att det känns konstigt i början, för man vänjer sig. Och försök hitta den här önskan att att vilja få mer kontakt med den här kulturen och det här språket. Så innan vi slutar vill jag säga att vi startar snart nästa månad av Swedish Pro League. Och Swedish Pro League är programmet för dig som vill ha mer struktur i dina studier, mer content för dina studier, men utan stress, utan utan stress, utan press, att du kan göra det i ditt eget tempo. Du får nytt content, nya uppgifter varje vecka. Du får en community med andra som lär sig. Du får varje vecka så pratar vi har ett live-event där vi pratar om veckans ämne. Väldigt trevlig community, och jag hoppas att jag får se dig där. Du får en 7 dagars gratis provperiod. Vi startar på måndagen den 2 februari. Länk i beskrivningen.